Den här ställplatsen här inne i stan, den är ju faktiskt jäkligt check. Inte bara för att övernatta utan även om man vill göra som vi gör nu. Ta en liten tripp in i den här lilla byn, staden, kalla det vad ni vill. De har ett byggt bostäder, ser du. Nu har vi köpt en sån macka och så en sån tonfiskmacka där. De här ruinerna, jag vet inte vad det är, om det är fabrik eller om det var bostäder i mitten, det tror jag inte. Det är nog några fabriker eller någonting. Så lämnar vi här och det var inget fel på det här stället så att kanske man stannar på någon ny gång i framtiden. Om man är i Faggerna. Här är en marina. Uteservering som inte är uppe just nu. La Mirat. Kapitaneri. Vi får dra in en. De husen låg ju havsnära. De här har lite utsikt då. De andra har man bara dra någonting i avloppet. Och så massa restauranger med, eller massa, men några stycken. Ja, det är som en liten perfekt. strandpromenad. Perfekt när man har så, man har en sommarbostad och det finns lite restauranger och små butiker nedanför. Och så båtar att titta på. Ja, en karusell då. En karusell? Där framme. En sån där Ja, det är det. Men det vittnar ju om att det är massa barn här då. Kanske. Trevligt litet ställe. Ser rent och snyggt ut. Där var det en sån här jävla bullring. Alltså, oj vilken mysig vata det var in där älskling. Där är kyrkan. Siena kyrkan. Den här ställplatsen som du pratade om, fick man stå där på dagen eller vad sa du? Nej, jag vet inte riktigt. Vi kan kolla för den ligger här uppe. Då ska vi se. Ska jag snart av här? Frågan är vad jag ska ställa mig. Du får nog kanske bara ställa åt sidan lite. Det är där tror jag. Ja, där är den där. Den skylten där. Ja. Om du bara blinkar åt sidan kanske. Kom polisen, vad bra. Jag kör fram en liten bit. Här är det. Där är det. Kan vi kolla om det går att stå? Ja, man kan köra in en bit. Du kan köra in det är ingen bom så att det är bara att beställa oss där. De tar ju betalt på kvällen och på morgonen. Det är så här med. Ja, men då gör vi det. Kan vi inte göra det och så går vi ner en sväng dit? Ja, kan vi göra. Det kanske till och med är så att om du bara står några timmar så behöver du faktiskt inte precis. betala. Ska jag tro det. Den här ställplatsen här inne i stan, den är ju faktiskt jäkligt check. Inte bara för att övernatta utan även om man vill göra som vi gör nu. Ta en liten tripp in i den här lilla byn, staden, kalla det vad ni vill. Och se sig omkring lite grann. Om man inte vill stanna över natten helt enkelt så är det jättekäckt. Och det är kommunala parkeringar så att de kommer ju, som jag sa tidigare då, så kommer de att ta betalt på morgonen. Och jag tror faktiskt inte att det är förbjudet att så här stå några timmar på dagen utan det är väl att om du står över natten då får du helt enkelt betala då och då betalar man på morgonen när de kommer. Så vi går ner och kollar lite här, ser hur det ser ut. Ja, just det. Det är en tvättmaskin. Ja, Och hundtvätt bakom det. ja jäklar. Det är en sån där Är det, som vi såg. är det både hundtvätt och så en tvättmaskin och en torktumlare förmodligen? Eller det är bägge delarna? Här kan man hämta paket. Och där kan man hämta paket, ja. Kanske hade kunnat gjort det också. Det finns lite av varje sånt här i de här länderna. Här var det Carola hämtade sitt paket hos en skomakare. Han luktar rök, sa Carola. Så vi går ner vid kyrkan här. Kyrkan mitt i stan.
Vill du ha någon liten grej, älskling? Vi kan titta in i kyrkan kanske. Det är en dörr öppen där. Ja, där nere. Det är vigvatten. Varför tar folk livet? Ja. Undrar hur gammal den här kyrkan är. Jag tror det stod 1600-talet. Ja. Eller om det är 1500 för det stod på engelska och det säger de ju tvärtom. De har ett byggt bostäder, ser du? Ja, jag vet. Men jag kommer ta mig hela dagen om jag ska sätta mig där och bygga. Är du kokobello eller? Och då hela dagen, det räcker väl med en timme? Så mycket synder i mitt liv. Det räcker inte med en timme. Jag kommer få vänta utanför länge. Oj, jag såg siffror där inne som talar om 1300-talet på den kyrkan. Så den var gammal. Den var gammal. Men fin och liten. Och den här snubben känner jag igen. Han följer med vart man än går. Han finns överallt. Man förstår att det är en turistort för det är bara restauranger och glasscafén och alltihopa här. Det är en smal gata där. Säkert många hus här som är gamla. Ja just det, där nere var den butiken du pratade om. Nu är det 3 flaskor vin för 15,50. Det var inte farligt det. Hur smakar en sån då? Ska vi köpa det bara för skojs skull? Är det olika? Eller är det vin? Det kanske inte ens är vin. Jo. Och du snurrar på en. Det är ju en rosé, en röd och en vit. Frågan är om det är torra eller söta viner. Det måste ju vara härifrån i alla fall. Det var lite lustigt namn. Gris till gris. 9,90. Man handlar ju aldrig i sådana här butiker vanligtvis. Så någon gång kan man göra det. Not bag. Nej, No, nej. this okay. Jag filmar nu. Ska du filma? Det luktar krydda här, eller känner du? Mm. Det här var ju lite speciellt. Det är ett hotell det här. Väldigt smalt hotell. Och så är det ett solur där uppe. Häftigt. Vad det luktar gott här. Herregud vad det luktar gott här. Curryröra. Kolla. Oj, det där så gott. Det där såg gott ut. Det. Vad är det för något? Kolla här med curryröra. Nu har vi köpt en sån macka och så en sån tonfiskmacka där. Det blir ju gott som fasen. Det luktar gott. Ja, det luktar jättegott. Ja. Egentligen så skulle man ju haft någonting att dricka nu och satt och ätit de här mackorna. Hittar du en liten bänk? Den måste slå varm. Ja. Vad mysigt. Nej, det var kul. Nu har vi köpt både vin och öl och Carola har köpt salt också. Hon köpte 3 olika sorters salt, olika smak. Det fanns svart salt som det stod curry noir på. Jaså? Men jag vet inte när man ska använda Currysalt. Ne? Ja, men det blir kul att testa. Och så fick vi varsin rejäl baguette också med kycklingcurry och en med tonfisk. Åt du upp den? Ja, jag åt upp den. Den var lite mindre än din. Den var jättestor. Ja. Den var nere för 2 personer. Tyst nu, nu börjar bara handla. Ja, i taket. Det var som Det ett såg ut som de carport. stod i en carport. Ja. Det var väldigt speciellt. De stod kanske åt någonting. Men
Alla de här hästarna överallt, det måste vara för att de hyr ut hästar på De har väl såna här ridturer. ja, ridturer på högsäsong. Det var ju 100 hästar där vi åkte förbi det. Kamarki. Jag tog tecknade kanten. Här är det inte så brant. Men den här kanten här är hög. Oj, Botemende. säger jag. Restaurang Botemond. Kostar det 17 för fish and chips? Fan vad dyrt. Ja, det var en dyrt. Ja. Platt jour 15,90 eller vad det är. Jag hade nog kunnat komma där. Sväng höger till Avenue du Port. Men då hade vi inte fått åka förbi alla Säger hon höger när hon menar vänster? restauranger. Sväng höger säger hon fast hon menar vänster. Jag tror det är längre bort där vi ska. Där borta vid rödljuset. Hon säger sväng Oj, vilket fint skepp det låg där. Mm. Det är ju Om Lite- 400 meter i rondellen tar du Där är ett sväng sånt där vänster litet hus. till En liten borg. Ett litet hus med kors på. Ja, just det. Le Guardian står Det det är en på. sån här stor fin båt eller kanalbåt. Kolla så de har klippt olivträden. Sedan sväng vänster till Quai Quai-Reibert. Sväng vänster till Quai-Reibert. Det här är ju lite spännande måste jag säga. Vad fan, man undrar ju. Vad är detta för något? Är det en bro? Ja, vi ska över det. Vi ska över en bro. Och här har det varit ett tåg som har gått förut. Eller något. Ska Så- fortsätta längre fram. Ser ut som det är svårt att möta så här. Det är ingen som är så schysst och stannar heller. Inte han heller. Nu är vi på andra sidan om de där restaurangerna. Vi ska däråt. Där stod en dam utan kläder på sig. Men älskling, vad läskigt. Ja. Och då blunda älskling. Känns som att det är ett nyare område det här med båtarna och allt det där. Bökigt det var att ta sig hit känns det som. Sen ska du ligga här framme. Ja, väldigt annorlunda. Här är såna Det här är båtar på denna lite sidan med. fisketjossarna. Ja, de här med kors på taken. De är lite lustiga de husen. Halmtak och så sitter det ett kors på taket. Ja, där borta ser jag husbilar. Det kanske är restauranger här borta också. Nu kör det långt. Nu har man kommit utanför industriområdena i alla Det här fall. känns nyare, finare. Det känns inte lika sunkigt som det gjorde det borta. Här är det nog bra att promenera i alla fall. Ja. Ja, vi rullar på här får vi se. Kolla det gråa där borta. Det ser ut som något som har blivit Som har blivit kvar sedan kriget. ja, lämnat bara. Men det, 300 meter, sväng vänster till Quai de la Suisse. graffitimakarna har inte varit där ännu. Här har du skylten. Ja, där är det. Ja. Ja, det är Camping Car Park detta. Du måste nog fylla på pengar först. Så nu ska vi egentligen komma in här. Det tog några minuter för jag var tvungen att fylla på vårt konto på Camping Car Park. Älskling, du är väldigt nära där. Ja, men det är ju nära där också. Nej, det är det inte. Det var inte så nära älskling. Hur nära tror du man behöver vara? Jag tror det räcker här. Nej. Så vi ska köra den vägen. Ska vi köra där? De kör över de här platserna för att jag tror att
Ja, det ser kan ut vi som göra. det är fullt. Det har bra utsikt. Då har vi elektrik också. Ja, det är många platser. Ja, det är fullt längst ner mot kanalen. Ja, det är så typiskt. Alla vi står där. Här är tömningsstationen. Men vi kanske ska köra in här då, så får vi soffan inte Men är mot det inte en där nere? Nej. Eller? Jo, men det stod en Nej, jäkel det där. står den där. Ta här uppe istället, för det lutar här. Ja. Men älskling, varför backar du inte? Nej, för jag vill köra den. Jag vill titta vad det är för några roingar här. De som står och fiskar. Det är tyskar. Ja, det kan man ju tänka sig att det är en hel del som gillar att Ja, fiska. det sitter en gubbe där och fiskar. Det är ju perfekt om man gillar att fiska. Kanske mest bara är sådana. Det är en del tyskar. Mm. Hallå, hallå. Bonjour, bonjour. Ska vi köra in? Inte backa in. Nej, vi kör in. så ser man. Kan man sitta och titta på båtarna? Mm. Ska vi ta den bakom Kartago? Bredvid den lilla häcken? Eller ska vi backa in här? Det är alltid det här innan man kom på var man ska stå någonstans. Stop recording. Det här blir ju intressant att testa alltså. 4 olika bilar. Jag ska ta och lägga in den här i kylen nu tänkte jag. Ska jag testa den sen. är solen på väg ner. Jättefint. Och så har vi suttit vid bilen där och druckit kaffe och tagit en öl idag. Så att det var trevligt. Nu ska vi gå ut med vovvarna lite. Där nere ligger katamaranerna på rad bredvid älven. Det står en Kartago. Men det var ingen liner för tur det, va? Här ser ni hela ställplatsen. Jag tror inte det syns på filmen, men om man kollar ner i diket eller på andra sidan vägen där det är fullt med flaskor och skit. Och ni ser i buskarna där hur plastpåsarna sitter fast i buskarna. Fan vad tråkigt det är. Här har ni skylten för Camping Car Park. Här är båtupplag. Massa båtar och grejer. Det ser lite halvdassigt ut här. Men kolla det här. De här ruinerna. Jag vet inte vad det är, om det är fabrik eller om det var bostäder i mitten. Det tror jag inte. Det är nog några fabrik eller någonting. Det är så mycket fönster på den lokalen på mitten där. Helt tomt. Det ser lite märkligt ut när det är så stort. Och det huset i förgrunden här ser ju fräckt ut. Jag undrar vad det har varit för något. Vilken morgon! Det är så varmt, vet du. Fan, man är inte van vid det här ännu. Vi har bara haft några dagar egentligen med såna här temperaturer. 5, 6, 7 dagar. Och nu, sån här morgon har vi inte haft någon gång, tror jag. Hade jag haft möblerna ute nu så hade det blivit frukost på utsidan direkt. Men så är man lite bekväm. Man orkar inte plocka ut stolar och bord och grejer. Jag tänkte visa en grej. Det är ju en jättefin ställplats det här. Jättefin verkligen. Den är nog inte så gammal, jag tror inte det. Allting verkar så nytt och det är betong och så är det lite så här vita fina stenar på betongen. Jättetyst och fint här i natt. Har inte låtit någonting. Jag har sovit hur bra som helst. Så att kanonplats. Den ligger lite avsides, men det är en kanonplats alltså. Vad som är lite speciellt. Jag står här nu på en gammal ställplats. Och det känns lite tråkigt när man ser detta. Här är en jättefin yta.
Och det står en gammal blekt ställplatsskylt där borta. Förmodligen var detta en kommunal ställplats innan. Jag gissar, jag tror det. Det såg så ut på skylten. Och den texten som stod där. Här är massa platser. Det håller på att växa igen. Och av någon anledning så är det väl på grund av att Camping Karpov har byggt den ställplatsen bredvid här då. Skulle jag kunna tänka mig. Jag vet inte. Men... känns så tråkigt när man ser detta. Fan, ibland har vi tänkt så här, vad skoj det hade varit att haft en ställplats. Problemet är ju alltid att hitta någonting eller bygga något nytt och sådär då. Här är brunnar och platser, allting här. Här hade gått att röja den här och fått det här och lira igen liksom. Det är bara det att det har börjat växa buskar och sånt i. Men behovet finns ju inte på den här ställplatsen nu eftersom man har byggt en ny. Det är en liten bollbana där också. Så här har ju tidigare varit husbilsplats här. Hur länge sedan det var, det vet jag inte. Vi har ju aldrig varit här så jag har ingen aning. Det är ett jättefint ställe det här faktiskt. Och så båtarna här nere. Men nu ska vi faktiskt dra vidare. Vi har sett ett ställe till som ligger 3-4 mil härifrån. Också nere vid havet. Faktum är att vi har sett flera ställen. Och så bokade vi igår för att få säker plats då. Och så kollade Carola så hittade hon några kilometer därifrån en ännu finare plats. Och sa hon, boka av den. Så åker vi dit istället. Ja, då gick ju inte det att boka av. Så vi tänkte vi ska åka förbi den fina platsen och kolla om den är så fin som det ser ut. Det ska vara fiskmarknad där på dagarna. Eller på månaderna. Och då sa fasen, dit vill jag åka, så Carola. Så vi åker och kollar om det ser trevligt ut. Och så åker vi till den vi har bokat på. Och sen så åker vi tillbaka till den andra, så står vi någon natt där då. Och så är det ju en liten, vad ska man säga, lite som det vi var igår fast ändå finare. En liten by som ligger nere vid vattnet som heter Montgris, tror jag den heter. Jag är inte helt hundra nu, jag får skriva här om det inte heter så. Montgris eller något sånt där. Och det är lite Venedig-stuk över den. Och på bilderna ser det så fint ut. Så på ett eller annat vis ska vi se om vi kan kolla in den också. Den ligger också i den här trakten av de här 2 ställplatserna jag pratar om. Det finns även en massa campingar och sånt, men det är ingenting som är öppet ännu. Det öppnar ju nu om en månad, så börjar alla sådana här campingar öppna. Här står Frankelita. Och om jag inte har helt fel så har hundarna börjat få sin frukost här. Och vi ska också ha frukost nu i tanken. Och du har fått en fin sång på morgonen. Ja, du har sjungit för mig. Ja, kan du göra det igen? För jag kommer inte ihåg riktigt. Good morning beautiful, how was your night? Mine was wonderful, with you by my side. Så var det, ja. Det var den jag la märke till i morse. Det tycker jag var fint. Ja, du tycker det? Ja, det tycker jag var jättefint. Så tar vi den påsen och det. Var det ingenting mer? Det är en del saker som man, eller en del saker, men en sak som jag tänkte och som slog mig nu, det är det att man glömmer ibland att reflektera över hur bra man har det. I alla fall när det är bra. Det är klart, nu har vi haft storm och orkan och fan hans muster och då tänker man inte på hur bra man har det. Men nu när det har gått en vecka och man liksom, jag går i kortbyxor och i kortärmat och det är 20 grader i skuggan, vindstilla, det är hur bra som helst. Så då missar man ibland hur gott det är. Och liksom ta vara på det lite grann så. Alltså det bara rullar på och man får, både jag och Carola sa det här igår, att fan man måste stanna upp och känna efter lite grann. För de dagarna som är nu, de är ju inte hela tiden om man säger så. Det finns ju en vardag i livet också. Snart så är vi hemma igen och då är det kanske blött regn och snö och både det ena och det andra. Och det gäller att liksom njuta medan man har det här goda. Ska vi se, papper. Det lägger vi här borta. Det är lustigt, både i Spanien, jag tror i Spanien och även här i Frankrike så sorterar man plast och plåt och papper i samma container.
Så jäkla jobb för de som ska sortera. Jag förstår inte varför man inte har papper separat. Var var vi någonstans? Jo, reflektera över hur bra man har det ibland. Det är nog viktigt att göra det. Och vi försöker göra det. Det var därför vi pratade om det igår. Fan, vi måste njuta nu när det är sånt här gott väder. Och det är varmt. Det blåser ingenting. Och vi hamnar på många fina ställen också. Jag tror att det stället vi ska till idag. Jag tror det är jättefint det. Igår var vi ju på ett ställe där den här gamla kyrkan var. Det var ett speciellt ställe. Även om det var väldigt turistiskt och så var det faktiskt speciellt på något sätt. Och nu ska vi till ett nytt ställe idag som jag tror är speciellt också. Och gäller att försöka supa in så mycket som möjligt. Men det är klart man kommer till nya ställen varje dag. Det är lätt att det blir lite rutin i det där. Och man tänker inte på det. Här blåser ingenting. Igår kväll när jag gick ut så hörde man syrsor och grodor. Jädrar vilket ljud det var alltså. Och i morse när jag drog ner persiennen och tittade ut så var det en klotröd med skarpa konturer. Solen gick upp med skarpa konturer och så var den väldigt, väldigt röd och fin. Så nej. Då smakar kaffet extra gott på morgonen när man går upp och ser solen så. Det känns lite trångt med husbil, men det är ju denna vägen till. Ja, där. De bara parkeras. Så man får gärna hjälpas åt i trafiken här. Han vinkar. Kolla här älskling. Men här fanns det en restaurang faktiskt. 450 meter från själva ställplatsen. Titta vad fint. kolla Det här. är det ställe vi letar på efter Spanien till. Ja, vad häftigt. Får jag köra här eller? Ja, måste du göra. Jävlar. Kom en buss. Oj då. Vad ska jag ställa mig då? Ska jag köra in här? Du kan möta han där, han stannar. Hoppas vi inte möter någon buss. Nu kommer den att flyga förbi oss. Den andra vill ju på någon annan väg, ser du det? Ja, Men det var nog inte helt rätt väg. nej, men han är så konstig där ute på oss. Det är väl på den lilla gröna där kanske. Då kommer vi i alla fall fram på den till slut. Nej, försvann vi igen. Var det jag skulle köra här? Ja, det var det då. Oj, oj, oj. Här är det svårt att möta ska jag säga. Han kommer här. Varför vill han svänga ditåt? Det är lite spännande. Det går bra. Ja. Jag måste ha en öl när jag kommer fram. Du får detta. Kanske finns bubbel. Jag har inga kvar. Har du inte? Jo, Du har jag köpt. har ett par stycken. Du köpte ju igår. Nej. Jag har inte köpt några. Fin öl. Ja, just det. Och de har jag. Jag har rätt i. Spänn öl har du. Det ska vi faktiskt testa. Nu är det spännande. Se var vi hamnar.
Det var en jävla ställplats förmodligen. Nu försvann det. Ja, var vi framme nu? Där ser jag skylten. Camping Car Park-skylten. Har du kortet här eller? Mm. Har vi pengar på det? Jag vet inte, jag får se. Det är väl ingen panik när man kör in där. Nej. Det var ju inte alls lika fint som det andra. Nej, och litet som fan. Är det ingång här? Ja. Fan vad litet. Det finns ingen service alls här. Jo, där. Jo, det ska det vara. Så det är ström också. Älskling, varför tog vi det här? Här är det lite annorlunda. Här är inte bara stränder, här är det klippor också. Hörrni, vi går här ute. Det är pinjeträd där borta. Det är som högsommar nu. Här badar de. Jävlar vad de kör med motorcyklar. Ja, vill man bada så är ju detta ett kanonställe. Det var jättefina badställen där nere. Men annars så är det inte så jäkla mycket att ha, tycker jag inte. Pytteliten ställplats var det. Men det är, herregud, det visste jag innan att det bara var 9 platser här. Hade man kollat lite bättre så kan man kanske förstått. Men det är det, när man tittar på de här ställplatserna på olika appar så är det ju massa bilder. Men bilderna är ju inte alltid tagna precis här, utan det kan ju vara runt ett ganska stort område. Och jag bläddrade på bilderna och tänkte att det där ser ju kanon ut. Och så gjorde jag inte mycket mer. Men nej, den här platsen får bara 2 emojis. Inte mycket mer. Men jag tror det blir ganska lugnt här i natt faktiskt. Det är ju bara flera stycken campingar precis runt oss här. Så här är jättemycket folk på somrarna. Det förstår man ju. Goda grejer. En annan kul grej med det här stället är att det heter Karo. Och Karo är ju här nu. Så det måste vara hennes ställe. Det var mycket ost på. Den var jättegod. Så jag smakar på en bit.